allihopa! Idag tänkte jag göra en barntour. Och jag ska visa mitt stall, för jag har gjort om stallet. Och det är jättefint, så nu ska jag visa det. Så vi kör! Första är... Oj, husen! Här är gården med en buske med rosor. Här är egentligen... Alltså jag har gjort en duk till lekparkens bord. Sen är det stolar där bredvid framför. Här är en gunga som man kan gunga på. Här är om det brinner, så det är bra. Här är hindren. Vissa har ramlat där nere. Men det är för att det är ett hål här inne. Här, som ni ser. Och sen när man kommer igenom den här dörren, då kommer man in till Ellen och rilarens hus. För de är en familj allihopa. Först när man svänger sig här vid dörren och tager för dockorna, då kommer man till leksakerna i lådan. Sen här en typ byrå typ och sånt. Och här bakom är resväskan, jag kan visa er. Som ni ser är resväskan där bak. Så jag ställer tillbaka den här. Här finns spruta, halsband till Ellen. Här är Ellens hund Leo och det är en glashund. Och här är en nalle som ser ut så här. Och sen har en liten mantel. Och den står där. Här sitter flingan och nej, står flingan och dricker och äter i skålen. Och här bakom en säng så står ett skrivbord och med en liten spegel. Och sen när man kommer från dörren här rakt framför och vänster sida är det här Ellens säng. Jag ska visa Ellens mobil. Okej, ni kanske ser lite suddigt, men så här är mobilen. Oj, fel håll. Det här är rätt håll. Så här ser det ut här fram. Och så här ser det ut här bak. Då ska vi se det här. Här är kameran som man kan filma och fota och så. Så det är Ellens mobil. Och hon håller i sin iPad redan, så jag kan väl se den. Första är framsidan och jag filmar tills det kommer emot den. Där. Där! Nu såg ni. Och baksidan ser ut så här. Så man kan filma och fota där. Så hon håller i den här. Och här är pricken som står vid borden. Och här är ridlärarens iPad. Hon har massa viktiga grejer i den här. Och sen det här är ridlärarens mobil. Så. Jag tyckte baksidan blev jättefin. Så jag ställer den där. Så här ser deras hus ut. Och här är min gångertavla. Det kommer till 9. Sen när man kommer här rakt framför huset. Är det här huset? Oj, vänta, jag glömde visa en grej. Här är maten. Här när man kommer ovanför. Och här är tvn. Och här bakom är spegel och borste. Och sen här inne, den här håller upp sidor och grejerna. Här är en resväska, deras leksakshäst. Och här så står det mobilen och iPad. Jag ska visa dig, eller er, ni som tittar. Det här är den här mammans, Elsa. Som är mamma till Sara. Så här ser den ut. Fram.
sidan. Och det här är baksidan. Jag tyckte baksidan var faktiskt ganska snygg. Så här ser iPaden ut till Sara. Ridgubben. Sådär. Sen. Jag tyckte baksidan blev jättefin. Varför gör jag så bra baksidor? Oj, mobilen ramlade. Det här kommer bli Saras mobil. Och det här är Saras mobil. Sen baksidan blev så här. Och sen, efter man är där, så är det en liten hörna med deras klädskåp. Här är Saras skåp och där är mammans skåp som heter Elsa. Elsas säng. Och det här är Sara jag pratar om. Hon är en ridgubbe. Och det här är hennes säng. Och här bredvid så finns det kam och en spegel. TVn. För det står ju själv TV där. TV. Och hörnet. Och sen bredvid kammen och ja, det. Så är det maten här. Det finns kringlor, lök, ris, vad heter det? Hamburgare och en kopp öl. Fast jag har det som mjölk. Här är deras leksak. Här är deras lilla hund Ronja. Men vi kallar det för Romis. Här är Romis eller Ronjas skål. Och här är baksidan. Man kan komma till stället lättare. Istället för att gå ut ur dörren och sen svänga så här vid den och sen gå till stället. Så här ska jag visa nu. De här fick inte plats i mitt rum så jag la dem där. Här är transportbilen fast jag har ingen transport så jag ville verkligen ha det. Men det kostar för mycket så jag gjorde en egen med min, mitt mobilskal. Och om ni undrar varför den här sitter fast med bilen, det är att jag har tejpat där under. Vänta, jag kan visa er. Jag tar bort den här. Jag ska visa, för att det här tejpet håller mycket hårt. Det är ett svart tejp. Och tejpen kom ända hit. Ända dit kom tejpen. Så där har jag gjort med tejpen. Så här står transporten. Och det här är Ellens pappa som jag läker att det. Här är ladan, för det står lada där. Ni kanske inte ser, men det står det. Så här är ladan. Och sen lite grejer ovanför. Och sen på vägen ut i stallet så finns det massa djur. Här är en kanin som äter sallad. Här är en igelkott. Här är en liten gris. Här är en liten kanin. Och de alla delar ju, bur. Så när man kommer förbi här bredvid. Nu tog jag mobilen under. Så här bredvid när man direkt kommer igenom och tager. Då är det svamparna här man kan skrubba och borsta med. Och här är mammahagen, de som har de här som barn. Det här är Stormy och hon är mamma till Chocolate, den här. Det här är Fanta och hon är mamma till den här längst in, den där. Och fallet heter Marina, alltså den där. Och här är Luna. Fast det är egentligen en killhäst som jag kanske har sagt. Och det är mamma till den här. Och det är Buse. Här är Melody. Det är egentligen ingen slagkäst. Men ja, jag vill ha den. Och den är mamma till den här som heter Dunder. För jag tyckte det var ganska gulligt. Så där är mammahagen och det där är farhagen. För mamma hästarna, de skyddar barnen så att de inte kan bli uppätna. För det finns en varg här. Här är en häst som heter White. Och hon har en box för sig själv. Här har hon lite halm, vatten och lite godisbitar. Fast jag har inte hunnit ta bort namnskylten än. Här har jag gjort om förut.
Här står Bruno. Här står popcorn. Där står Maximus. Här står Diamond Dash. Och här står Jake. Sen här bredvid när man kommer därifrån så finns det här, och det är faktiskt sadelkammaren. Här är Saras sadelträns i den där. Ni kanske tyckte att det var mörkt. Där är Saras sadelträns. Båda har två stycken var. Här är Ellens. Men det är brunt sadelträns och blått. Och här lite grejer. Här är grejen jag kan mocka i boxarna. Här är en liten hink med äpplen, röda äpplen med lite godisbitar som är det här. Den här lilla med lite godis. Alltså det är stjärnbitar. Vänta, jag ska vänta tills den har gått. Sådär. Stjärngodisar. En häst med ett hjärta. Sen ingenting här bak. Så jag ställer den tillbaka. Och här är skottkärran jag har bajset i. Här är julgranen. Den här. Om ni undrar vart jag fick den. Det är att när jag och marsvin, när jag tar en spån på sig. Då finns den här så att den inte kan öppnas. Och då brukar jag få sån här. Den här fångar jag hästar med i reken. Här är grimskaftet som sitter på sadelhängaren, tror jag det var. Och här bredvid, förresten jag glömde säga att det finns lite godis här till hästarna som finns i sadelkammaren. Lite godis här inne. Det är samma som det här. Men här är Raven. Han hette Turbo. Men jag får en häst som ska heta Raven. Då döper jag tillbaka till Turbo. Här har de det där godiset i nasskålen. Det här godiset. Sen har de lite grönäpplen här. Och här står Santos. Och han har också det där godiset. Fast vet du, han dricker vatten också. Och här bredvid så är den här tvättar, när man kan tvätta hästarna och ge vatten och sånt. Och sen här uppanför, alltså de här två hästarna fick inte plats. Så jag ställer dem här uppe. Så här kan de sitta och ligga och så. Här har de vatten och det där godiset. Och här är den största hästen i stallet. Och den heter Elvira. Och sen här bredvid har vi Ängel. Och ser ut så här. Och här var bak i vattnet och godiset. Men just nu dricker hon lite vatten. Hon är törstig. Och här är där hon alltid brukar vara typ. Och sen ja. Här på är priserna som man kan se. Och ja. Det var allt i det här stallet. Så nu har ni fått se min video på min barntour. Så hoppas ni gillar den här videon. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att likea, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!